Hej allihopa och hjärtligt välkomna till en alldeles ny video. Idag ska vi prata om Berätta allt av Callum Bloodworth. Han föddes i Storbritannien och flyttade med familjen till Sverige i tonåren och växte upp i Småland. Förutom att jobba som journalist har han också skrivit flera ungdomsromaner som den här. Innan vi går in på detaljerna om boken så vill jag poängtera att det inte är fristående. Jag trodde det var det, men det visade sig att jag hade fel. Den är en slags utföljare till Berätta tre saker. Om ni inte läst den gör det inget. Jag menar att man egentligen inte behöver läsa den först för att hänga med intrigen i andra delen. Visst kan det hjälpa att förstå bakgrunden, men det är inte ett måste. Men om ni ändå inte vill höra några spoilers om första delen rekommenderar jag att ni inte fortsätter med videon. Berätta tre saker utspelar sig under pandemin och kretsar kring Liv och Dag som blir kära i varandra i en tid när framtiden är oklar och alla är i karantän. Båda har hemligheter och märker de kämpar emot, men livet får dem tillsammans. Saken är att Dag har fått en diagnos om man har cancer och inte har mycket tid kvar att leva. Han är en slags romantiker som har alltid drömt om att få träffa sin stora kärlek och det får han till slut. Men deras förhållande var inte länge utan för ett dramatiskt slut när Dag dör i sjukdom. Det är det som händer i första delen i ett nötskal. Om vi spolar fram 2 år kommer vi till början av Berätta allt som fokuserar på Matteo. Han var förmodligen Dags bästa vän och också en vän till Liv. Problemet är att han föll pladask för Dag även om han visste att det inte var en bra idé och i slutändan så var det Liv som blev ihop med honom. Matteos vänner, Liv och El, har på något sätt gått vidare efter Dags bortgång. Eller så har de hanterat det bättre. Matteo är som fast i det förflutna och kan inte släppa taget om Dag. Nu är han 19 och jobbar i en klädbutik och inga av de stora drömmar och planer han hade i gymnasiet har förverkligat. Han orkar inte ens komma igång med någonting. Han går i en stark grupp för att lära sig hantera sorgen. Ändå känner han att han inte kommer någon vart med det. Han mesar fortfarande Dag för att få någon sorts tröst, även om det är uppenbart att ingen kommer att svara. Tills Matteo en natt skickar ett meddelande till Dags nummer från kyrkogården där han är begraven och någon dyker upp. Det är en snygg kille som heter Corey och han råkar ha Dags gamla nummer och har fått Matteos sista meddelande. Corey tar hand om Matteo den natten och ber sig i uppbevarningen om honom. Då visar sig att han har erfarenhet när det gäller att prata med dem som behöver någon att snacka med. Han jobbar frivilligt på en stödlinje. På så sätt inleder de en märklig men äkta vänskap. Problemet är att Matteo håller på att falla handlöst för Corey och hans omtänksamhet. Dessutom är han straight och han har ett slags förhållande med en tjej som heter Lova. Att de har varit tillsammans av och på och att Corey ofta lovar för att ringa till med honom, men Matteo hjälper inte heller. Matteo lovade sig själv att han inte skulle gå samma misstag 2 gånger. Att falla för fel person och få sitt hjärta krossat. Här står han och tänker ständigt på honom. Om det inte var nog har Corey sina hemligheter också. Fast Matteo kanske är helt ute och cyklar. Vad skulle kunna hända om han vågade satsa på kärlek? Om det visade sig att Corey faktiskt är intresserad av honom. Ja, ni säger ju. Det är en typisk romantisk komedi. Vi har Matteo som är en drama king och har en ohälsosam tendens att måla fram på vägen. Och Corey som egentligen gillar honom som något mer än en vän. Men vågar inte ta steget för att han är inte säker på sina känslor. De är 2 dumskallar som hjälper varandra, kommer över sina osäkerheter och blir ihop till slut som väntat självklart. Jag tyckte om romanen ganska mycket faktiskt. Det är en upplyftande, hoppfull och snabb läsning fylld med sarkastisk humor och drama som jag brukar gilla det. Den behandlar viktiga men komplicerade ämnen på ett naturligt sätt. Särskilt när det gäller förlust. Jag tror att alla unga vuxna som har känt sig lite vilsna i livet kan relatera till vad Matteo går igenom. Som alltid var en av de bästa delarna i boken i min åsikt vänskapen mellan Matteo, El och Liv. Och hur de alltid finns där när han behöver dem som mest. Jag måste dock känna att boken var lite fånig och extremt förutsägbar. Men så är det oftast när det gäller den här typen av böcker. Det är inte den bästa romantiska komedin jag läst.
men det var bra ändå. Har ni läst den eller någon roman av samma författare? I så fall kan ni lämna en kommentar här nedan och säga vad ni tycker. Det var allt för idag. Jag hoppas att ni gillat videon och vi ses snart igen.